Jag längtar efter kärleken. Jag kan se lite farlig ut med mina tatueringar och motorcyklar och allt det där. Jag är en krombjörn. Jag kramas hela tiden, nästan för mycket. Det får ni inte säga. Dino heter jag, 49 år gammal, bor på Rhodos, paradis på jorden och är oliv- och tomatbonde. När jag inte jobbar, då gör jag hur mycket grejer som helst. Jag styrketränar, seglar, kitesurfar för min ålder. Jag är som en 25-åring kanske. Som partner kan jag säga att jag inte är tråkig, plus att jag är flexibel. Jag är inte perfekt. Men ganska nära till det. Det var ett skämt, det förstod du va? Nej. Hej, Dino! Hej! Kul att se dig, vad gör du för någonting? Plantera olivträd. Alltså, du har ju rätt många olivträd här sett. 1300. Herregud. Min gård är 10 hektar stor. Jag är efter av min pappa. Jag är väldigt stolt över min gård. Den är superfin. Och organiserad. För att jag är halvsvensk. Men hur länge har du bott här då? Hela mitt liv. Ja, hela livet. Ja. Min koppling med Sverige är att min mamma är svensk. Och hon flyttade aldrig tillbaka din mamma till nej. Sverige? Nej, hon var så kär i min pappa. Så. Ja, det är klart. Och här har vi huset, ja, såklart. Mm-hmm. Det ser ut som en sån här liksom, butikhotell. Så fint. Mm, tack. Och det har du byggt? Kämpa i många, många år. Med att bygga? Ja. Ja. Men Dino, ja. Vilket ställe. Jag lever ett bra liv här. Jag är väldigt tacksam för att jag har min mamma som är 80 år. Min son som är 8 år. Men det som saknas bara är ju kärleken. Gillar du att vara pappa? Ja. Mm. Ja, hade jag inte gjort det så hade jag missat något. Mm. Verkligen. Mm. Skulle du kunna tänka dig fler barn? Jag säger inte nej till någonting. Nej. Jag är öppen för allt. Du ser, jag är med i det här programmet. Ja. Det bevisar ju allt. Ja. Om hon har barn då? Mig spelar ingen roll. Jag är öppen för det. Du har allt färdigt här. Det är bara kärleken som saknas. Jag förstod det. Ja. Vad skulle du göra för skillnad skulle du säga då? Att ha henne här? Ja, men vakna upp, hon ligger vid din sida, dagen börjar. Alltså, det är ju en dröm. Ja. Det är underbart att vara kär. Det är underbart att ha bråttom till någon man tycker om. Jag är väldigt romantisk. Mm. Jag är så, jag gillar levande ljus och laga middag. Och... Hur visar du din kärlek? Ja, på alla sätt. Hela tiden, hela dagen. Du är fysiskt menar jag? Jag kramar och pussar och vill bli kramad. Kramar honom inte mig så går det så här. Och bara, jag känner lite, jag har tränat nu, känner lite. Ja. Jag vill ha kontakt. Och nu när du inte har det, hur känns det då? Det är som man har missat något varje dag. Ensamheten kommer när jag varvar ner. Alltså när jag har jobbat färdigt. Då familjerna brukar samlas och gör det de gör. Då är det som värst. Ja. Varför känner du att du vill ha en svensk tjej? Jo, för att först och främst så har jag haft en svensk mamma. Ja. Jag har varit tillsammans med två underbara svenska tjejer. Mm. Vad har svenska tjejer då? Som är så speciellt? Allt. Allt är speciellt med svenska tjejer. Ja. Förutom att de är snygga naturligtvis. Mm. Det sättet de luktar, sättet de pratar, sättet de befinner sig och tänker. Jag vill egentligen ha någon som är självständig. Jag menar, det borde komma en tjej här som skulle ta över och göra sin grej. Hon behöver inte göra mina grejer. Jag menar, vill en tjej till exempel skaffa sig en häst eller en hoj? Hon får ju vara självständig och styra sitt eget liv.
Jag vill att hon ska vara sportiv. Jag tränar varje dag och äter ganska nyttigt för att se bra ut för min partner och för att hon ska liksom vara stolt över mig. Ja. Vad är attraktivt i dina ögon? Att vara sig själv men ändå utmana och få mig att bli lite så här, jaha, ja. Vad har vi här? Liksom. Hur är du på att dejta och flörta och... 100%. Ragga, det kan du. Det är 100%. Det är ingenting att hålla tillbaka till. Nej, nej, nej. Jag kör ju hela vägen. Ja. Känner du lätt och snabbt om det kan bli någonting? Om det finns kemi, ifall det är kärlek? Absolut. Jag ler som en... hela tiden när jag kör, så det kan man se på en gång. Jag kan inte gömma mig. Nej. Om du blir så här kär igen nu då, kan du tänka dig att gifta dig? Okej då, ska jag gifta mig? Ja! Jag vet! Bonde söker fru! Ska Dino få en fru? Om jag blir så kär, ja. Jag lovar att jag kommer gifta mig. Kommer du ner till bröllopen då? Ja! Du vet att jag inte är feg i alla fall. Nej. Nu har jag vågat göra det här. Om du är lika modig och lika tuff och lika spännande, gör samma sak. Skicka ett brev till mig. Kom och träffa mig. Jag älskar dig. Hur säger man det på grekiska då? Sarapo. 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 Vad känns bättre att säga sarapo eller jag älskar dig? Jag älskar dig. Jag älskar dig.